Ja, ni har börjat filma redan. Ja, ja, vi har satt igång. Okej, välkomna då till pizzakanalen. Johan Hedbergs pizzakanal har blivit pizzomanier. Och pizzomanier, det är en svår sjukdom som man kan drabbas av. Det är en väldigt god sjukdom i och för sig att ha, där man kan dessutom ha många olika saker på de här pizzorna som man blir sugen på när man är pizzomanier. Det verkar bli något med pistage, lite gräddeost, krämade pistacchio. Fan, det är alltså pistagekräm. Ja, ursäkta, är du här? Jobbar du här? Du, gillar du pistage? Gillar pistage. Ja. Gillar framförallt Oni pizza. Jag köpte alltså en sån här pizzaugn. Vi är så jävla osponsrade av Oni. Ja, ja, verkligen. Ja. Jag har inte sett en krona där. Jag har bara sett hur den här funkar och så insåg jag att jag måste ha en likadan. Ja, men det här. Nu gjorde jag en ny pizzadeg. Okej. Ja, den här är 66%-ig. Just det. Som en bra strådom. Det är... Ja, de är ohyggligt snurr i huvudet av strådom. Har du tänkt på det? Ja, jätteknasigt. David Kringlund hade med sig en gång 80% i strådom. Mm. Du vet, jag växte upp på den tiden när 80% i strådom, det var ju lätt narkotika i Sverige. Just det. Det fick du inte ta med in. Ja, just det. Men till och med 60%. Hörru? Ja. 66% vatten. Just det. Håll oss till sakerna. Ja, och jäst hela natten i kylen. Och den är ju ganska lös. Jag har fått ganska mycket kritik för att folk tycker att jag har för mycket mjöl under mina pizzor. Ja, men vadå? Är det något mått på hur mycket? Det blir bäskt. Alltså, så nu ska vi se till att slå av det ordentligt så här, så att det inte blir massa. Det gör man när man är klar. Vet du vad min son som lärde sig baka pizza på en pizzeria? Ja, just det. Han säger, du har för lite mjöl, säger han. Säger han det? Ja, men han bara dränker degen i mjöl. Ja, men det är väl när den ska in sen i ugnen du inte vill ha för mycket. Ja, men han gör ju sådär. Han skakar av det. Ja, kolla. Fan, det här vart ju bra. Ja, riktigt. Ja. Varje sån här degklump är på 260 gram. Okej. Okay. Mm, så att jag brukar köra 220 i vanliga fall. Och nu eftersom att det är så mycket vatten in, då blir den ju väldigt lös och fin och trevlig. Men den där vart ju rund också. Helt sjukt. Ja. Ja. Vad hände? Vad hände? Det här är crema di pistacchio. Pistachekräm på svenska. Mm, exakt. Alltså jag vill inte vara sån. Så det är svensk YouTube-kanal. Men det är så fint när det är på italienska. Mm. Så då har vi det i botten. Nu hade jag liksom kanske höjtit upp hela den här burken. Ja, det där räcker ju inte. Nej, det gör det ju inte. Hur ska du göra? Ja, jag viskar väl har du något mer eller? Ja, jag tror att jag har. Men det här då? Kan vi inte blanda det? Nej, men det är ju... Det ska vara på nästa. Ja. Det är typ hasselnötskräm. Det där var en Nutella-grej. Mm. Mm. Jag går in och hämtar. Jag tror jag har en burk till där inne. Jag håller lådan så. Nej, kan jag inte tänka mig. Jo, inga klipp. One take. Där, nu har vi alltså giggat på då pistagekräm här. Och den heter faktiskt crema di pistacchio. Stacchio. Det blir dubbel CH för mjuk och kal. Det blir K. Så är det faktiskt. Italienska uttalsregler. Den blir säkert jättegod den här. Ganska liten pizza får jag säga. Rent storleksmässigt. Med tanke på att jag är här. Men det ska säkert bli bra. Och sen kommer pistagenötter. Jag tror att det är det. Och lite ost. Sen går den in. Och sen lägger man på lite grann efterhand också. Och sen har han den här goda grejen som kommer sen då. Crema di langa. Det är någon nötkräm. Typ Nutella. Är det någon som gnäller i bakgrunden så är det min hund. Han är också italienare. En bracco italiano. Han har blivit huggormsbiten och det är väldigt synd om honom. Men han är på bättringsvägen. Och det som är ännu mer tråkigt är att Johans hund har blivit inlåst för att min hund är här. Och det är inte så roligt för den hunden. Men han är ju dubbelt så stor nu. Som min. Ja, alltså på riktigt. De där två pojkarna, de skulle leka väldigt vilt om de fick chansen. Det skulle vara jäkligt kul hundarna. Men det får vi ta när min hund är frisk igen. Yes! Mm. Fortsätt. Ja, tack. Du hittade lite. Ja, jag hade lite annan. Var det låg det där under sängen? Ja, jag har en sån nödburk. Det ser jättenice ut. Ja, det här är lite kan annan färg på den. Kan man ta lite när du är klar och smaka vad du smakar? Så det är ju som pistagenötsnutella. Wow. Ja, eller hur va? Oj, jisses Amalia. Och grejen är ju med det här, det är att det är pistagenötter som är malda. Mm. Och så är det mjölkpulver, det är socker, lite vanilj. Ja, det måste det nästan vara för att det ska det bli bäst lite. Så här va. Men om vi nu kör den här, för jag har gjort någon Nutella-pizza tidigare, det blir ju alldeles bränt och jävligt. Just det. Så då har vi på grädde. All right. Mm. Och då, nu har jag syrad grädde hemma. Okay. Det måste man inte ha, man kan ha vanlig grädde. Ja, då har de tillsatt syrningskultur, ungefär som när du syrar fil eller så här. Så den blir liksom lite syrligare i smaken. Okay. Jäkligt god om man ska göra, smör på. Alltså. Okay. Så då tar vi oss och ringlar vi över. Då ringar man mejerist, vet du.
Nej, det är jag inte. Men jag jobbade på Arla. Jag körde ut mig till butiken. Så jag verkligen ingen mer. Ingen skillnad. Nej. Ingen skillnad. Sådär va? Och sen... Ursäkta. Sen det här. Ursäkta. Prova den här gången. Det här är Fiordi Latte. Den här beställde jag från Lilla Napolis webbshop. Mm. Oj. Mm, kom. Nice. Det är och smak på den. Eller hur va? Mm. Den är nästan lite rökig. Känner du? Och lite sälta i den. Det är ju så här, man tänker att det är mozzarella. Det smakar ju liksom ingenting. Nej, men det är här. Den här är god som fan. Med lite syra i och så här. Och det roliga var att jag beställde den typ i söndags. Och så fick jag notis för en timme sedan att den hade kommit. Så det var ju perfekt när du skulle filma. Ja, den visste att jag var på väg. Så den har din håliga spade. Ja, så har vi min håliga spade. 600 spänn i hans butik. Tack så jättemycket för det. Ja, det är korrekt. Och nu då? Nu jag får ingen gratis. Va? Har du inte fått någon? Nej, jag löser det sen. Ja, och sen så här då? Ja. Får man bort mjölet för det är hål i spaden. Ja, exakt. Ja. Det är jävligt. Jag har sett på YouTube. Man ska inte ha för mycket mjöl under. Det är skitviktigt har jag hört. Ja. Men du ser, du åker ju av det sista. Ja, det så alla nöjda nu. Inte för mycket mjöl under. Nej, den här är på max. Och sen, nu drar jag av värmen lite. Nu är den här på max va? Ja. Och så har stått över en halvtimme. Mm. Nu sänker jag brännarna lite. Okay. Ja, och sen så bara har jag en bra plats här där jag kan bara... Så. Ja, toppen. Okej, nu väntar jag. Ja, vad tycker vi? Ja. Men alltså kolla kanterna, hur fluffiga de blir. Ja. Och det här är ju för att det är så pass mycket vatten i degen. Mm. 66 jävla procent vatten. Du vet, komma in med en sån där till efterrätt efter en god middag. Ja. Wow. Vi ska ha massa polare hemma på Valborg. Jaha. Ja, då har jag övertalat Linnea om att kan inte jag få göra lite dessertpizza. Då blir det nog en del pistagepizza. Vänta nu, jag är polare med Johan. Du är bjuden, du har sagt att du ska komma. Ja, exakt. Ja. Men sen då, så tar vi den här finhackade pistagen och strör över. Ja. Mm, för vi vill ju ha det här crunchet. Är det roligt nu? Får vi provsmaka nu? Ja. Får vi checka nu? Ta ja, vi en varsin. Ja. Gud i brallan, det här är intressant. Mm. Oj. Ja, men det blir gott. Det skämtar eller? Och tänk dig nu. En sån här på tallriken. Mm. Och sen har du gjort lite god vaniljglass på förmiddagen. Mm. Som har tinat upp bara någon femma. Mm. Gör man en fin kula och så lägger man den. Ljummen. Mm. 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 Du, det måste vi göra. Mm. Kommer du? Kom gärna hit sista pil. Mm. Ta med glass. Jag fixar glassen, lovar jag. Alltså, den är supergod. Det är gott, ja, helt grym god. Mm. Du gör hemma. Jag tänker jag ska göra en pizza till. Nu gör vi den med Nutella. Men det orkar inte ni sitta och kolla på. Det är jättetråkigt. Så att, kul att ha det här. Tack. Mm. Jag lägger länk till recept och ingredienser och sånt i beskrivningen här under. Hur den här Nutella-pizzan blev. Om den blev bra, då finns det på min Instagram. Och blev den dålig, då har Andreas klippt bort det här. Exakt. Då existerar inte den. Då, Nutella, vadå för Nutella? Nu, vad ser vi, nu ska vi se, det här släpps om en vecka ungefär. Just det, då är det Baku. Uh-huh. Då får du hitta på något lite halvturkiskt, azerbajdjanskt och käka den söndagen. Faktum är att om du lyssnar på podden, nej, det kommer inte att hända, nej. Det blir till Miami. Inför Miami så ska jag ge ett litet tips på mat som man kan äta lagom till Bra. Miami Grand Prix. Ja, för man behöver ha, man kan lite snacksa ett tag. Ja. Mm. Jag gjorde ingen med Johan Jureskog inför, det var inför Texas förra året. Uh-huh. Det är roligt det där med för det finns ett par, Editor Chef heter hon på Instagram. Ja, just det. Mm. Mm. De gör ju, hon och Patrik gör ju mat för varje land som de kör i. Uh-huh. De har ju blivit sådär otroligt inbitna, formlättiga, uh-huh, härliga människor. Och gör då mat för respektive land. Så vi hade lite kontakt igår och så skulle de göra det inför Baku. Det blir en utmaning så att göra något azerbajdjanskt, vad det nu är. Jag har ingen aning. Inte jag heller. Ändå har jag varit där några gånger, men man äter liksom inte lokal mat på det sättet. Men då åker ju inte ut till en by och går in på någon lokal. Ja, men du, Baku var ju som en by första gången jag var där. Ja. Nu är det ju en modern stad, i alla fall runt om Rutabanan ligger. Nej, ja, men det är cool. Men du ska inte dit va? Det här? Nej.
Jag ska på Indy 500, det laddar jag för. Fan vad roligt. Då, kommer jag, då kan jag mässa dig från Monaco så jo, håller vi kontakten. Jo. Mycket bra idé. Hörrni, jag lägger en länk till Viaplays F1-podcast i beskrivningen här under också. Gå in och lyssna på den. Det finns många andra bra poddar också på Podme som inte heller har sponsrat det här. Men faktum är att jag tycker att de blir lätt värt de där 79 spänn i månaden. Det finns mycket bra. Okej, nu har jag snackat sönder det här. Tack så mycket för att ni har kollat. Ha det så gott. Hej då! Hej då! Fan, kom och käka den här.